Äntligen hemma-profilen Elsa Billgren, 31, har opererat bort sin livmoder. Det berättar tv-profilen i sin blogg. Igår var jag 30 år och känns som ett helt annat kapitel i mitt liv, skriver hon. Hon fortsätter. Idag fyller jag 31 år och vaknar upp utan livmoder men med min son vid min sida. Helt nya förutsättningar i livet, en hel del kämpa och rädsla kvar. Men nu är jag i alla fall förbi en stor kulle av detta, skriver Elsa Billgren.